Jag ska visa här hur man viker. Så du har den i övervikt, sådär. Och den var väldigt tajt, för då sin skorna bättre. Och sen drar den upp så. Och sen bara, så. Så är snart klar. Helvete! Nej, det här klipper vi bort. Jag tror en mappevlogg på G. Ja, abo. Folk tjatar om att jag måste göra moppevlogg hela tiden. Då måste man göra sånt för fans, du vet. Det här är normala grejer. Får vi se om vi möter några idioter till som vi gjorde förut. Nej, jag måste gärna åka lite bakåt på vloggen såklart. Gör det. Fan, det är en av de bästa jag har gjort. Fan, nice. Ja, men det var bra. Jag måste göra en till bakgrupp för tittarna. Kom med nu, kom med. Ser du att den blinkar? Nej, skit titta. Fucking hell, det blåser ju inte dåligt med damm här alltså, jävlar. Ah! Sand i fucking ögonen! Vad sa du? Sand i ögonen! Ja, jag fick också. Det är nice. Ah, yeah. Men vi drar över den vägen. Ja, vi drar till bron. Ja. Ja, men han kommer snart. Fan, jag måste stänga ner visiret alltså. Det går inte. Ska vi köra lite cirkus då? Fan, gimme och vlogga igen alltså. Det är ju det. Sånt är livet. Jävlar. Va? Fan, det här. Det är fel, va? Det är en skit. Öst. Ödesög. Eller? Står det där? Kanske. Jag vet. Nej, jag bryr mig inte så jättemycket. Jaha, det är gimme. Ja. Tänker att jag går med hjälmen. Bra vlogg. Tittarna får följa med. Tittarna gör vi allt för här. Sen upp. Och sen ännu en gång upp. Och sen bara abo. Ni får många gäris, vet du. Gimme, Andreas trick. Ja, jag väntar med en balken, du jävla vet du. Då kör vi då. Men det är nice. Jag ser en annan. Fågel! Fågel! Ja, if you want to disk... fan, kylbox! Ja, om ni vill ha det så finns det här. Andreas säljer. Max levererar. Ja. Ja, det är ju lite läskigt om man ramlar ner här. Ja, ja. Det är några barn också. Ja, men de bor där. Ja. Vi kör lite views härifrån så hörs vi sen. Denna tågrälsa här. Tåget som gick här gick till Auschwitz, mina kära vänner. Det gick här genom Mjölby till Polen. Ja. Bara som ni visste. The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change but in a cycle. Oh, we're ready, yeah, all over. Var ska vi då? Kan du ha på Domsken, bara på Keken?
Men vi drar ett strök till Donken på morgon nu igen. Men det här är bara för lek nu som vi gör. Vi gör inte så här som att vi ska äta och vara där ett tag. Helvete. Men ta Andreas, den dog. Varva för mycket. Låg tomgång. Jag rull starten. Och den är kall också, så en av problemen. Får vi se om det är någon jävla galenskap här ute nu då. För den förra gången när vi startade han åkte hit, alla så här hatade oss typ. De åkte förbi oss och hållde på och alltså, körde nästan på oss. Och sen så här, tutade vi på dem och hela skiten och de bara: jävla ungar! Var åker moppen förstör? Fan, åker inte bil, den drar ännu mer! Ja, abu! Ser ni vad jag hittat? Nya Celsius? Smultron? Tror vi då det är gott? Vet inte. I slutet på videon, vi tar det här. Det var, jag tror jag testade en ny maskin där uppe. Förra, i början av YouTube-klippet. Du vet, det har ju tagit 3 dagar. Nej, 5 dagar. Men jag har ju vloggat 2 dagar. Den är jävligt konstig för smultron. Men jag tror, om du gillar smultron liksom, take it. Den är ju inte jätteäcklig, som jag säger. Men den är inte en så här som jag kommer, ja, en varm sommardag. Ska vi ta en Celsius smultron? Jag tror inte. Den smakar mer, vet du, mer färgämnen och sånt så här skit som man inte vill ha i kroppen. Men tack för att ni kollat på denna video. Så ses vi nästa gång. Så ha det bra här.